Nu sitter jag här i Smitska dalen i Botaniska trädgården. Och det här är en plats där det finns väldigt många ormbunkar. Och jag tycker att det är väldigt fascinerande med ormbunkar. Inte minst för att det är en väldigt, väldigt gammal växtgrupp. Så ormbunkar, de har funnits i minst 360 miljoner år. Och om man jämför det där med blomväxter, som verkligen är den dominerande växtgruppen idag, så har blomväxter bara funnits i ungefär 140 miljoner år. Så att om man ser det ur ett evolutionärt perspektiv så är blomman en ganska ny grej. Och när man tänker på växter i allmänhet, då är det ju lätt att man fångas av de här färgglada växterna, blommor och sådär. Men de som är lite mer gröna, som ormbunkar, de hamnar lätt i skymundan och blir lite som växtvärldens gröna doldisar. Men om man ser till hela världen så finns det ungefär mellan 10 000 till 12 000 olika arter av ormbunkar. Och ungefär 50 av dem där växer vilt här i Sverige. Och i Sverige, då hittar man framförallt ormbunkar som undervegetation på skuggiga och lite fuktiga platser. Men om man kommer till tropiska områden, då hittar man ofta ormbunkar uppe i träd där de växer som epifyter. Och en del är till och med stora som träd. Och de kallar man för trädormbunkar och de kan bilda hela skogar. Och den allra minsta ormbunken, som heter Azolla, den lever faktiskt i vatten. Och den är så liten att den ryms på en fingernagel. Så ormbunkar, de kan se ut på många olika sätt. Men en sak som de alla har gemensamt, det är att de sprids med sporer istället för med frön. Och på många ormbunkar så sitter sporerna på undersidan av bladen. Som hos stensötan som vi har här. Här är varje sån här brun prick på undersidan av bladen. Det är en samling av behållare där varje behållare innehåller en massa sporer. Och de här sporerna, de kan slungas iväg i 10 meter per sekund. Och ett sätt att skilja olika ormbunkar åt, det är just att kolla hur de här behållarna med sporer sitter. Och hos många då så är det att de sitter så här på undersidan av bladet, till exempel i prickar. Hos andra så kan de sitta som i sträck, som hos hjorttungan. Hos vissa arter så hittar man sporerna bara på en viss del av bladet, som hos safsan där de sitter i toppen. Och här hos strutbräken så sitter sporerna på helt egna blad, de här bruna sporbärande bladen i mitten. Och så sitter det gröna sterila blad i en rosett runt omkring. Och det tog ganska lång tid innan någon förstod sig på det här med hur ormbunkar förökar sig och sprider sig. För man var så van att titta på växter som har frön. Och det här gör att det blev mycket mystik och magi kopplat till ormbunkar. Och en gammal idé, det är den att ormbunkar bara blommar på midsommaraftonsnatten klockan 12. Och att denna frön som är magiska och som gör en osynlig. Men ormbunkar, de blommar ju inte överhuvudtaget. Så att det är som sagt bara en gammal idé. Så förutom sporer så är ett annat bra kännetecken som funkar för de flesta ormbunkar. Det är att se hur de nya bladen ser ut som håller på att utvecklas. Och jag ska se här om jag hittar något hos stensötan. Något litet nytt blad som är på väg upp. Ja, kolla! Här är ett. De nya bladen hos de flesta ormbunkar ser ut som en liten skorpionsvans så här. De är hoprullade när de är på väg att växa upp. Och på engelska så kallas de här för fiddleheads. Fiolhuven. Att de är lite som huvudet då på en fiol. De här ser man mest av på våren och försommar när de flesta ormbunkarna håller på och växa upp ordentligt. Man kan ju fundera på varför det heter ormbunke. Och ormbunkar, de användes för inom folkmedicinen som medel mot inälvsmask. Och då var det avkok av ormbunkarnas jordstammar som man använde till det här. Och en art som användes, det var träjon som jag sitter bredvid här nu. Ordet orm, det kunde förr syfta på mask. Och bunke,
det är ett gammalt ord för tuva. Och många ormbunkar, de växer just i tuvor. Som till exempel träjon gör här. Här har vi en tuva. Så att om man vill så skulle man kunna säga att ormbunke kan översättas till masktuva. Så om du är sugen på att kolla lite extra på ormbunkar, då rekommenderar jag ett besök här till Smitskadalen. Här finns det både vilda svenska ormbunksarter blandat med massa ormbunksarter från andra delar av världen. Och här i Smitska kan du också följa vår stig Vandra i det vilda som leder genom det här gröna havet upp på Håberget där du har en fantastisk utsikt. Så välkomna till den här lite extra gröna delen av Botaniska trädgården.